Tack. Det första idrottagrejen som jag gick till hever allra helst varit handbollar. Det var mest bara spel och det har det stått lite. Och så rönte jag med eisne innanför swimming och innan badminton och floorball. Jag började att renna fast som idrott då jag var 6 år gammal och började så spela handboll då jag var 28 år gammal. Jag gjorde så bra i handboll och fast som idrott, Lee upp till var 15-16 år gammal och ta fann det så där att frälsridrott var inte bara är och att jag får att ordentligt fokusera på det. Jag var inte swimming så jag var 20 år gammal, men det hade jag inte spela handboll, det var inte räckving så jag prövade sin mest. Handboll. Jag filmlag, skott på och ding och alla har umynda att det blev professionella spelare. Det hjälpte mig väldigt väl att ta min startra att just nego idrottsgrejer och jag kan teacha det bästa från kvar idrottsgrejer till att just med till den karriär det. Jag har mängan känt mig utbrändan. Det som jag kunde känt mig utbrändan är att jag var 16 har jag alls inte varit utbränd av det. Och det har alltid bara ändrespeglat inte det i tojarskai när man är i löven. Då jag var 13 år alltid så utbrändes jag helt. Alltså jag hade det så mycket. Och ett som hjälpte mig nog snäck, det var inte att skifta målen som är. Jag följde jag var rejält fokuserad på urslidna. Vi fick se urslid som jag ville. Och så huxade jag bara, okej, men så ska jag stäcka. Alltså mycket klart här. Så gång det inte. Och så var 13 år gammal. Så det är inte lika mycket då. Jag hade inte näkrande och häver motivation alltid. Så det handlar ju om att spela sig själv om hur det är som man gör det. Och hvis det inte är att man har stått lite och älskat det så ska man kanske inte göra det. Huxa mer om hade skeg. Huxa mer om att vara samman vin och få dem att det som sociala vid att allt inte kommer man blir körlig att vara världsmästare tar man 6 år gammal. Ikke fokusera för nego på urslid näkra nu. Det ska nog komma om du har stått lite och om du tymrar färra till vänjning kvann det och har stått lite vid din vippelse. Att vara främst av stigatallen eller vinna några mästerhet det här var som så inte att säga annat än ta blöra medaljer som kommer att slås hemma. Så det kan ha sådant varit under mittlen, det där sker inte. Jag minns väl, jag var bara svimmar Karlötjen vid 7 år skola, men för en hel plan att sparka och fotboll alltid jag spelar, jag alltid älskar spalt idrott och spel och det ger stadverk, jag älskar komma till vänjning till att spela och till stått lite och det är så väldigt viktigt att ha det stått lite och njöta spel. Alltså det gör kanske synd lögn nu, jag nu fyller urslit kanske jag nej, men det var inte för det här gas, det sådär stöjnar som jag finner ett Bänlis urslidne för att ta över mer. För några dagar vi har gått allt så stort som jag haft vi vill som livfälla och upplevelser som jag var i London och kappas. Det är nog det som för att ta över mer och så minnas efter och jag har givet mig till då att det som är mest områdande är att ha stått lite och att trivast. En annan grund till att jag också att det kanske är här där. Alltså det är att jag har haft stått lite och så att jag har dömt alltså allt det som jag har gjort och bara hon är mer viktig och inte kort allt för den pressa mig själv alla tog. Jag blev till utrådarfolket som jag blev. Tog jag i min barn och Aron har vi finnit en kärlek till utråden till jag har haft det stått lite. Och min vänner har gjort det. Att det stått här för en går och det har stått här finns ju för en går runt om Allanheim och på Føroya och Ostflatchet till att vi går då nacka vidare till stolta kornöron och jag har stått lite saker som ut och visat folk flatche och är en sån superman eller superkvinna och visa för dem. Jag har alltid man ska sätta sig mål, men mål pjus inte vara att alltid vinna. Det kan vara att bli bättre till att kasta eller renna skjutare eller att doa bättre att ha en god geist. Jag har alltid sett mig själv också stor mål, nog stor kröv till alltid vara till att alltid vilja vara bäst. Inte bara där, inte bara renning. Det är ju väldigt smart badminton i skolagaren och ett lag så utrotta. Så vi alltid vill vinna eller det är partners. Det kan inte så väldigt gott tar man kommer upp i elitsporten. Det är kanske inte lika viktigt tar man är 12-13 år gammal och spelar för inte.